Vad roligt att du är här idag. Jag heter Julia och jag bor i Stockholm och idag tar jag med dig in i min vardag. Jag ger dig ett löfte. I slutet av den här berättelsen kommer du känna att du verkligen kan prata svenska flytande. I min berättelse visar jag dig alla knep för att klara vardagen på svenska. Men innan vi börjar, ett snabbt tips till dig. Sätt på undertexterna på ditt språk nu så att du förstår hela texten. När jag kom till Stockholm för 2 år sedan kunde jag inte ett enda ord svenska. Idag håller jag föreläsningar och ger andra tips om att lära sig svenska. Och du kan göra samma sak. Jag vet hur det känns. När jag började lära mig svenska var jag rädd för att prata. Rädd för att göra fel. Men en dag förstod jag något. Den rädslan var också min största motivation. Då bestämde jag mig för att prata varje dag. Och det vill jag visa dig. Hur jag steg för steg lärde mig att leva i Stockholm med enkla meningar, i vardagen, i det verkliga livet. Inga torra läroböcker, utan riktiga situationer. Handla på marknaden, beställa på ett café, köpa en biljett i tunnelbanan eller prata med grannar i trapphuset. Jag önskar dig mycket glädje med min berättelse. Du kan titta på den här videon flera gånger när du behöver vissa ord, till exempel innan du går till marknaden. Där börjar vårt första kapitel. Jag visar dig de viktigaste orden och uttrycken så att du känner dig säker och kan prata direkt. Kapitel 1. På marknaden. Det är lördagsmorgon i Stockholm. Jag går genom mitt område. Gatorna är fulla. Människor går med korgar och väskor. Jag går mot marknaden. Varje lördag är det marknad här. Det är högljutt, färgglatt och levande. Redan på avstånd hör jag röster. Säljare ropar färska grönsaker, äpplen, päron, druvor. Andra ropar att det finns färsk fisk på erbjudande. Jag kommer fram och ser många stånd. Ett stånd med bröd. Ett stånd med blommor. Ett stånd med ost. Och överallt frukt och grönsaker. Det luktar örter, kaffe, stekt mat. Många människor går runt. Barn springer mellan de vuxnas ben. Turister tar bilder. När jag var ny i Stockholm var jag rädd för att handla här. Jag ville kanske bara köpa äpplen. Men i mitt huvud var det kaos. Vilket ord behöver jag? Hur säger jag siffran rätt? Ofta sa jag inget och gick därifrån. Men en dag bestämde jag mig för att säga något. Jag ser röda äpplen. De glänser i solen. Jag går långsamt mot ståndet. Mitt hjärta slår hårt. Säljaren hälsar vänligt. Jag andas djupt och säger: 1 kilo äpplen, tack. Hon nickar, lägger äpplena i en påse och ger dem till mig. Hon säger att det kostar 3 euro. Jag tar fram mina pengar och säger: varsågod. Hon tackar och önskar mig en bra dag. Jag säger: tack detsamma. Färdigt. En liten mening men en framgång. Jag går vidare. Några steg och jag ser tomater. Stora röda tomater, små söta cocktailtomater. Jag frågar: kan jag smaka? Säljaren ger mig en liten tomat. Den smakar söt. Jag säger: mycket bra. 1/2 kilo, tack. Han packar tomaterna och frågar om jag vill ha något mer. Jag skakar på huvudet och säger: nej, tack. Det är allt. Han säger att det kostar 2 euro. Ännu ett samtal. Ännu en framgång. Vid nästa stånd ser jag jordgubbar. De doftar underbart.
Jag frågar, hur mycket kostar det? Säljaren säger att 1 kilo kostar 4 euro. Jag nickar och säger, 1 kilo tack! Hon packar jordgubbarna. Jag säger vänligt, tack, ha en bra dag. Så samlar jag små samtal. Varje gång bara en kort mening. Men varje gång blir jag modigare. På marknaden har jag lärt mig många uttryck. Hur mycket kostar det? 1 kilo tack. 1/2 kilo. Kan jag smaka? Det är allt. Tack. Ha en bra dag. Dessa meningar är enkla men starka. Med dem kan man köpa nästan allt och direkt ha kontakt. I början övade jag dem tyst. I bussen, i köket, på väg till marknaden. Sedan sa jag dem högt vid stånden. Det var ibland svårt. Men säljarna var vänliga. De log och svarade. Jag märkte. Fel är inte farliga. Viktigt är att man pratar. Marknaden visade mig. Man behöver inte långa meningar eller svår grammatik. Man behöver mod. Mod att säga ett litet ord. Mod att säga en mening. Nu går jag gärna till marknaden. Jag köper frukt, grönsaker, bröd, ost. Jag pratar med säljarna. Ibland frågar jag om äpplena kommer från Stockholm. Ibland säger jag bara, tomaterna ser fina ut. Och varje gång blir det ett litet samtal. Så lärde jag mig att språket lever i vardagen. På marknaden, på kaféet, i tunnelbanan. Inte i huvudet, utan i munnen. Inte perfekt, utan äkta. Det är den viktigaste lärdomen från mitt första kapitel. På marknaden. Börja smått. Säg något enkelt. Och steg för steg blir din svenska lättare, friare och naturligare. Kapitel 2. På jakt efter tunnelbanan. När jag var ute i Stockholm förra veckan på tisdag ville jag hitta tunnelbanan. Jag stod vid en stor korsning. Bilar körde fort, cyklar susade förbi, människor gick med väskor och ryggsäckar. Jag tittade på min telefon, men kartan fungerade inte och batteriet var nästan slut. Jag visste inte vart jag skulle gå. Överallt hus, gator och skyltar. Men ingången till tunnelbanan var osynlig. Förr skulle jag ha varit tyst i en sådan situation. Jag skulle ha hoppats att jag hittar vägen själv. I mitt huvud var alltid kaos. Vilket ord är rätt? Hur ställer jag frågan? Förstår den andra personen mig? Men den här gången ville jag göra det annorlunda. Jag gick till en kvinna som stod vid busshållplatsen. Jag såg på henne, andades djupt och sa, ursäkta, var är tunnelbanan? Hon log och pekade åt höger. Ingången var bara 2 minuter bort. Jag nickade, tackade henne vänligt och hon önskade mig en bra dag. Bara en liten mening men en framgång. Lite senare satt jag på ett café. Jag ville åka till Sergels torg och frågade servitören. Ursäkta, hur kommer jag till Sergels torg? Han sa långsamt att jag skulle ta tunnelbanan, 2 stationer med linje 2. Jag upprepade ordet linje 2, han nickade och log. Sedan betalade jag mitt kaffe, sa tack och gick iväg. Sådana små samtal ger mod. Med en kort mening får jag kontakt och ett svar. På gatan lärde jag mig nyttiga meningar. Ursäkta, var är tunnelbanan? Ursäkta, hur kommer jag till Sergels torg? Ursäkta, var är stationen? Tack så mycket, ha en bra dag. Dessa meningar är lätta men starka. I början övade jag dem hemma, tyst framför spegeln. Sedan sa jag dem ute. Människor var vänliga.
Några förklarade länge, några pekade med handen, några gick till och med en bit med mig. En gång förstod jag nästan ingenting, för någon talade mycket fort, men han skrattade, var tålmodig och visade mig rätt väg. Jag lärde mig. Fel spelar ingen roll. Viktigt är att man frågar. Nu använder jag sådana stunder ibland som övning. Jag frågar om vägen, även om jag redan vet den. Då har jag ett litet samtal och samlar trygghet. Så förstod jag. Språket lever i vardagen, på gatan, vid hållplatsen, på kaféet. Inte i huvudet utan i munnen. Inte perfekt utan äkta. Kapitel 3. Prata om vädret. Förra veckan på onsdag gick jag genom en park i Stockholm. Det var eftermiddag, solen sken och många människor satt på bänkarna. Några åt glass, andra läste en bok. Jag satte mig på en bänk i solen. Bredvid mig satt en äldre man. Vi tittade båda mot himlen. Han såg på mig och sa: "Fint väder idag." Jag nickade och svarade: "Fint väder idag." Vi log båda. Mannen sa: "Ja, äntligen sol." Jag svarade: "Ja, äntligen sol." Vi hade redan ett litet samtal. Bara 2 meningar, men en kontakt. Nästa dag var vädret helt annorlunda. Det var grått, molnen hängde lågt och det regnade lite. Jag väntade vid busshållplatsen. Bredvid mig stod en kvinna med paraply. Jag andades djupt och sa: "Idag är det kallt." Kvinnan nickade och sa: "Ja, mycket kallt." Jag sa: "Och så mycket regn." Hon skrattade och sa: "Typiskt Stockholm." Vi log båda. Ett kort ögonblick, ett litet samtal. Här är några meningar jag lärde mig om vädret. Fint väder idag. Äntligen sol. Idag är det kallt. Det regnar mycket. Typiskt Stockholm. Imorgon blir det bättre. Med dessa små meningar kan man prata direkt med människor. I Stockholm pratar man ofta om vädret. Det är enkelt, det är kort och alla förstår det. I början var jag rädd att säga sådant. Jag tänkte, det är för litet, för banalt. Men sedan förstod jag, just det är viktigt. Språket lever av små meningar. En mening om vädret kan öppna ett samtal. Ofta säger den andra mer och plötsligt pratar man lite längre. Nu gör jag det ofta. I parken, vid busshållplatsen, i trapphuset. Jag säger fint väder idag eller idag är det kallt och varje gång blir det en liten kontakt. Inte perfekt, men äkta. Det är lärdomen från det här kapitlet. Använd vädret. Börja smått. Säg en enkel mening. Och steg för steg märker du, din svenska blir lättare, friare och naturligare. Kapitel Vier. På en dejt i Stockholm. Förra fredagen var jag på en dejt. Vi träffades på kvällen vid Medborgarplatsen. Det var fullt med människor, några drack öl, andra åt pizza. Jag var nervös och mitt hjärta slog snabbt. Jag var rädd att säga fel ord. Men jag visste, också en dejt är en chans att prata svenska. Jag stod vid fontänen och väntade. Då kom han. Han log och sa hej. Jag svarade hej, roligt att se dig. Vi gick tillsammans in i ett litet café. Inne var det mysigt, ljus stod på borden. Vi satte oss och en servitris kom direkt. Hon frågade vad vi ville dricka. Jag sa en cappuccino tack. Han beställde en öl.
Då var isen bruten. Vi såg på varandra, log och jag frågade, varifrån kommer du? Han sa att han kommer från Göteborg och har bott 2 år i Stockholm. Sedan frågade han mig, och du? Jag sa att jag också har bott i Stockholm i 2 år och att jag har lärt mig språket här. Han nickade och sa, din svenska är verkligen bra. Jag kände mig stolt. Vi pratade om staden, om sommaren i Stockholm, om våra favoritplatser. Jag sa, jag går gärna till Djurgården. Han svarade, jag också. Så hade vi direkt ett gemensamt ämne. Senare beställde vi mat. Jag sa, jag tar soppan. Han sa, för mig pizzan. Servitrisen nickade och jag märkte att beställa inte är svårt. Här är meningar som är viktiga på en dejt. Roligt att se dig. Varifrån kommer du? Hur länge har du bott i Stockholm? Vad gör du gärna? Jag tar soppan. Det smakade bra. Din svenska är bra. I början var jag rädd att säga för lite. Men sedan märkte jag, ett leende och en kort mening gör att samtalet fortsätter. Vi skrattade mycket och jag kände hur språket förenar. I slutet av kvällen gick vi till tunnelbanan tillsammans. Han frågade, vill du träffas igen? Jag sa, ja gärna. Det var ett speciellt ögonblick. Inte bara en fin dejt utan också en framgång på svenska. Kapitel 5. På en fest. Förra lördagskvällen var jag på en fest hos vänner. Det var i en gammal lägenhet på Södermalm. Musiken var hög, ljusen färgade. Överallt stod människor med drycker i handen. I början kände jag mig osäker. Jag kände bara en person och undrade hur jag skulle prata med de andra. Men då tänkte jag, också här kan jag använda enkla meningar. Jag gick in i köket, där stod 2 personer vid bordet. En låg och sa hej. Jag svarade hej, jag heter Julia. Han presenterade sig också, jag heter Max. Sedan frågade han, varifrån kommer du? Jag svarade, jag kommer från Spanien. Och du? Så började ett samtal. Vi skrattade och han erbjöd mig en dryck. Han frågade, vill du ha öl eller vatten? Jag sa, vatten, tack. Det var enkelt och vänligt. Senare pratade jag med en kvinna i vardagsrummet. Musiken spelade högt och hon frågade, gillar du musiken? Jag sa, ja, mycket. Hon frågade, går du gärna och dansar? Jag svarade, ibland, men jag dansar dåligt. Hon skrattade och sa, inga problem. Här dansar alla som de vill. Det gav mig mod. På festen lärde jag mig många meningar. Jag heter Julia. Varifrån kommer du? Vill du ha öl eller vatten? Gillar du musiken? Går du gärna och dansar? Trevligt att träffas. Dessa meningar är enkla, men öppnar dörrar. Med bara några ord kunde jag prata med nya människor. I slutet av festen kände jag mig inte längre främmande. Jag hade skrattat, dansat och haft små samtal. Det var ett viktigt steg för mig. Jag märkte, man behöver inga långa berättelser. En kort mening och ett leende räcker. Språket på en fest är fritt, spontant och inte perfekt. Och just det gör det roligt. Kapitel 6. Allt har ett slut. Fint att du har stannat kvar till slutet. Det visar att du är verkligen motiverad att lära dig svenska. Som avslutning vill jag ge dig några enkla tankar. Tala varje dag några meningar.
i huvudet, högt eller med andra, för ju mer du pratar desto säkrare blir du. Var inte rädd för fel. De är dina bästa lärare och varje fel tar dig framåt. Lyssna så mycket som möjligt på svenska, musik, poddar, filmer eller samtal på gatan så vänjer sig ditt öra vid språket. Läs enkla texter, små artiklar eller barnböcker. Läsning ger dig nya ord och idéer. Upprepa ord regelbundet, inte bara en gång utan om och om igen, så stannar de i huvudet. Skriv något varje dag, en dagbok, en kort mening eller en liten anteckning, så lär du dig ordna dina tankar. Sök i vardagen situationer där du pratar, i affären, på kaféet eller i bussen. Små meningar räcker redan. Använd enkla uttryck, de är bättre än inget och steg för steg kommer du kunna prata längre. Var öppen och vänlig. Ett leende hjälper alltid och människor reagerar positivt. Och mycket viktigt, ha tålamod. Språk växer som en planta, långsamt men säkert, varje dag ett litet steg. Det är mina sista tips till dig idag. De är inte svåra, men om du använder dem i vardagen märker du att din svenska blir lättare varje dag. Tack för att du har tittat på den här videon och stannat ända hit. Nu är det din tur. Skriv i kommentarerna ungefär 200 ord på svenska. Temat är enkelt. Berätta om din senaste helg. Vad gjorde du? Vem träffade du? Vad var du? Skriv så mycket du kan, utan rädsla för fel. Jag ser fram emot dina texter och jag är nyfiken på dina berättelser.